Hallå. Hej. Hur är det? Svinbra. Vad gott. Ja. Hur känns det då? Det känns helt underbart. Ja, vad härligt. Det var väldigt kul att träffa Sara igen faktiskt. Hon lös upp och var väldigt glad och nöjd verkar hon vara. Ja, vad kul. Så här bor du. Här bor jag. Ja. Gud vad fint. Det är jättefint runt omkring här. Nu får du chansen att välja säng först. Ja. Och rum. Och rum. Välkommen. Tack så mycket. Har du lastat i tegelstenar den här? Ja, några stycken. Man misstänker att Sara har tänkt att bo kvar här minst ett par veckor. För väskan vägde ju hur mycket som helst. Brudar alltså. Här är ju då mitt. Ja. Här är väl tanken att jag ska sova själv. Ensamt. Mm. Får vi se. Nej, men jag flyttar.